Välkomna till en ny video på min kanal. Idag är det GTA och jag hade tänkt att göra en tutorial hur man tjänar. Jag tänkte göra en tutorial hur man färgar sina cyklar och hur man tjänar snabba cash. Snabba starta cash eller om du behöver lite cash, 2000 får man. Du behöver inte direkt göra något, det är bara att du ska vara inne på GTA kanske 5 minuter. Efter 5 minuter har du fått 2000 kanske. Efter 5 minuter, 10 minuter, någonting. Ja, så nu hade jag tänkt visa hur ni får en... Ja, hur ni färgar en cykel. Som ni ser här så har jag en grön cykel. Ni tänker, va? Hur? En grön cykel? Då ska jag visa er här hur man gör. Ni går in. Ja, här. Så trycker ni i vårt... Här, för här kör föraren cykla. Så går ni in på BMX. Om ni vill ha BMX i färg. Jag vet inte om det... Jag tror det bara fungerar med BMX. Ja, för jag har inte testat med andra. Och sen... Ja, ni gör sådär som jag gjorde. Ni går in på en BMX. Klickar där och sen går ni till Legendary Motorsport. Och så går ni ner tills ni hittar den här. Och då väljer ni vilken färg. Jag vill inte ha grön igen. Jag vill ha rosa. Då trycker man inte där. Det var bara onödigt. Ja, så. Nej, fan. Fejla, tyvärr. Sorry. Jag får köra om. Ja, ni gör samma sak. Går in på... Oj, oj, oj. Ni går in här. Går upp på BMX. Går där. Legendary Motorsport. Och ja, alltså... hoppas ni gillar när jag visar sånt här, för det är typ ingen som visar det här på, som visar hur man gör det här och så på svenska. Så det är nice. Så, och då trycker man där. Sen går in på där. Order. Jag ska ta bort min andra replace. Så. Och sen så ska ni göra så här att ni väntar. Ni går ut till ett garage och så väntar ni liksom. Inte konstigt. Kan ni se det? 16 000. Jag har inte fått 2 000, men man får 2 000 ibland. Så här. Hoppas ni gillar att se på GTA. Det skulle jag tycka var kul. Så om ni vill se GTA, om ni vill se GTA Free Roam, eller om ni vill se glitches på GTA eller Easter eggs eller något sånt, och kommentera ni hashtag GTA glitch eller GTA, då skriver ni hashtag glitch, och om ni vill ha så här vanligt så skriver ni bara, om ni vill ha så här vanligt springa runt, kör lite, ja, då skriver ni hashtag online, och så om ni vill ha race då skriver ni hashtag race. Så blir det bra. Hoppas min cykel kan komma snart så jag kan gå in och gå ut från garaget. Den kanske redan kommer, så jag kanske inte har tittat på meddelandet. Jag ska se. Hoppas jag inte har gjort glitchen helt fel nu så videon blir konstig. Nej. Där! Den kom exakt nu. Kolla här. Kolla, nu har jag en rosa cykel. Kolla, eller hur? Coolt, va? Coolt.
Den är där på snön. Ja, men kolla. Jag kan använda den. Ni ser. Här. Den är rosa fortfarande. Och det är inte något animerat. Så ni kan gå in. Ja. Hoppas ni tyckte om den här videon. Om ni vill se en annan glitch. Ja. Då tänker jag göra det. Fast. Det här var ett enkel glitch. Den är inte patchad. Fungerar 100%. Ja. Tack för att ni tittade. Likea. Kommentera. Prenumerera. Ciao. Hope you enjoy the glitch. See you later. Ciao. Peace out.